Fyra på 40 var det där. Tempo går ner. Ja, Björn. Bra Maria, bra. Då ja. Skitbra, kör på så här, då har du riktigt bra rätt. Bra. Fyra på 20, 35. Bra. Fem. Bra. Två på 15 sekunder då. Pang. En till på den där minuten, då är det 7 där. Nu har ni kört så länge så det är ingen idé att hålla tillbaks med mig. Sista, då har du minnet framför på sista. En del! Bra!